Och världen själv, det är ju det politiska monumentalverket där Rand går igenom hela sin filosofi och illustrerar den. Varför förnuft, egoism, kapitalism är viktigt. Jag vet, det låter jättetråkigt, men hon dramatiserar det genom karaktärer som Dagny Taggart och hennes kamp för sitt järnvägsföretag. Och mot frågan, vad är det för fel med världen och varför går tågen inte i tid? Vilket är två frågor vi ställer oss än idag.